Nu på tisdag i Katten Tell. Martin Rolinski från BVO kommer på besök. Nu aktuell med sitt första soloalbum och dessutom nybliven småbarnsförälder. Det som börjar som ett seriöst samtal får Bingo snabbt att spåra ur, precis som vanligt. Det är så jäkla kul att Bingo kommer här och ger dig väldigt bra inspiration här. Jag märker att vi sitter här och har djupa samtal om att man ska vara ärlig mot sig själv. Och så helt plötsligt så kommer Bingo in och så pratar vi grannsex och så ska jag se ut som Gustav Vasa. Och i fotograferingen får jag ett riktigt hedersuppdrag. Kämpa, Jean-Pierre! Där ja! Så ler du lite för förigt där. Oh! It's magic! Kramp. Snyggt. Perfect. Jag är bara orolig att jag håller på att förvandlas till en stylistfjolla. Du kommer inte få mig att se ut som en kvinna idag. Inte idag. Nej. Kanske någon annan dag. En annan dag, den som drömmer. Det här får du bara inte missa. Nu på tisdag 20.00, kattentell.se.